Vi har sprungit nästan 20 kilometer nu, befinner oss vid Fredriksdals friluftsmuseum. Jag antar att man behöver varken entrépengar eller kulturkort för att komma in där under loppet. Helt rätt. Helt rätt. Nej, det är ju, kommer vara öppet och det är ju jätteroligt, tycker vi. Ingångsdatum. Ja, precis. hur lång sträcka kommer man springa inne på Fredriksdal? Jag tror att det är ganska exakt 1 eller 1,2 kilometer. Mm. Jag inte missminner mig fel. Mm. Så det är ungefär halvvägs. Ja. Sen så från Fredriksdal så tar man sikte mot vad då? Helsingborg Arena. Så det blir häftigt. Man kommer ut från kor och grisar och gödselhögar inne på Fredriksdal och sen så direkt ut en raksträcka och sen är du rakt in och genom Helsingborg Arena. Så det blir lite kontrast. Jävligt roligt för att vi gör om hela fasaden på arenan.